Vad är det i din omgivning som gör att du känner dig trygg? Och hur upplever du tryggheten här i Sandviken? Karlskoga kommun har som mål att göra minst en trygghetsvandring om året utanför centrum. Då tittar vi tillsammans på hur vi kan göra området tryggare och attraktivare. Den 2 november klockan 16 är det dags för Sandviken och vi har med oss Karlskoga Hem och Karlskoga Energi och Miljö. Och vi hoppas att vi blir många fler så alla som vill är välkomna att delta. Den som inte kan vara med den 2 november har möjlighet att lämna synpunkter ändå. Läs mer och anmäl dig på kommunens hemsida. Hoppas vi ses!